Hejsan hoppsan från mitt sovrum, vårt sovrum. Det där är fredag. Och jag har precis hämtat barnen från, eller precis, typ en timme sedan kom jag hem från förskolan. De sover båda två och jag passar på att packa lite för att imorgon åker vi till Sverige igen. Nu är det landslagsvecka och då åker jag barnen hem. Det här blir ju sista året vi åker hem så här för att nästa år går Tello i skolan. Då kan man inte åka som man vill. Även om jag tror att jag kommer åka hem ibland med barnen. Så är det här sista året vi kan åka precis hur vi vill. Vi har ju även en privat förskola. Så då kan man också, jag vet inte, eller för sig, det kanske funkar så på förskolan i Sverige med. Även om det inte är privat, att man bara kan åka hur man vill. Jag vet inte, men så funkar det här. Och så vi ska åka till Sverige ganska länge. Det blir ju 10 dagar. Och jag hade nog sett mer fram emot det om jag inte hade varit i Stockholm förra helgen. Jag var på en riktig så här partyhelg. En sån här helg att jag kände så här, jag kommer aldrig mer gå ut och festa. För att det inte är värt det. För att jag blir så jäkla sliten. Jag har liksom kommit till den här nivån att jag dricker 2 glas vin en fredag. 2 glas vin en lördag. Och så är det bra. Och jag var liksom hemma. Vi reste och barnen flög. Det var skitkul. Jättemysigt. Men jag har liksom varit här i 5 dagar och bara, jaha, nu ska vi åka igen. Jag sitter i alla fall här och håller på och packar och försöker planera. Det går inte riktigt alltid så bra eftersom att den här gången har jag också en plåtning med Lisbonne. Och då måste jag ta med mig mycket, mycket mer saker än om jag bara skulle hem. Dessutom har jag köpt massa skor, vi ska med på plåtningen. De har inte kommit än i och för sig så att jag kommer behöva beställa nyorder och så. Ja, classic Maja bara. Men jag har också en del egna skor jag ska ta med till plåtningen. Så att, nu har jag bara fyllt en resväska med bara kläder. Och då ska också min sminknäsar ner och skor. Men jag tror att det är lugnt ändå. För att det som underlättar nu när vi har fler hem är att vi har byggt upp en bas i alla hem. Så den dagen vi flyttar hem kommer det vara stört. Alltså vi kommer få skänka och sälja av så mycket. För att vi har ju trippelt av allt vi äger. Så vi har på riktigt 3 steamers. Så nu har vi en steamer i varje hem. Jag har hårfön och allt sånt i varje hem. Jag har krämer i varje hem. Jag har shampoo i varje hem. Jag har rakhyvlar i varje hem. Jag har allt man kan tänkas behöva i livet har jag i varje hem. Så att det är skönt för då behöver jag inte packa med så här. Åh, nu har jag ett shampoo. Har jag kräm? Har jag nagelsax? Har jag... Utan allt det har jag redan där. Måste byta batteri. Bra planerat. Nu glömde jag bort vad jag pratade om när jag bytte batteri. Men vi ska i alla fall till Sverige. Jag vet inte. Och jag ser fram emot det. Jag ska bara vara hemma i Västerås med barnen väldigt mycket. Jag ska ha 2 så här riktiga jobbdagar i Stockholm utan barn. Och sen ska vi fira Francis i förskott. Vi ska gå på babblarna. Jag och min mamma och min svärmor. Och nu att vi ska bara, jag ska bara så här, jag ska verkligen bara mysa. Jag älskar hösten och att det är så här tidig höst i Sverige nu ska bli så mysigt att få uppleva. Så, och att vara i huset på hösten. Att, åh, tända ljus, bara vara mysa med barnen, gå promenader. Ja, jag ser fram emot det. Och vi håller på att byta ut väldigt mycket här hemma nu. Så att det ni hör nu är en hantverkare som är här och hjälper oss. För att vi, jag känner så här, jag har varit jättesugen på att flytta. För att jag har inte riktigt kommit i ro här sedan inbrottet. Jag tänkte så här, men det är lugnt. Och man har alltid tänkt så här, har det hänt en gång så kommer det inte hända igen. Men nu visar det sig, inte för att inte gå in på så mycket detaljer, att några, vi vet om lite så här att vissa hus som haft inbrott har haft inbrott igen. Så att jag har inte känt mig helt så här trygg. Men vi har bestämt oss för att bo kvar. Mycket så här, vem orkar flytta igen? Jag orkar inte det. Och jag älskar det här huset. Jag har varit kär i huset sedan första gången jag såg det. Så då kände jag, men då får jag bara tänka om. Så jag har gått runt med salvia och rensat ut alla energier. Och nu har jag köpt hem. När vi flyttade in så var det, ingick det liksom lampor som har suttit överallt i hela huset. Och speglar, jag ska visa er några. Som är väldigt speciell stil. Väldigt, jag tror man säger Porsche. Jag vet inte, eller om det bara är tacky. Men så jag bara, nu räcker det. Kände jag när jag kom tillbaka efter sommaren. Så jag gick in och la 2 jättestora beställningar från så nordiska hemsidor jag älskar och har köpt lampor och speglar. Och jag har beställt nya tavlor. Jag ska få det så här, ni vet man har gått förbi någonting varje dag ett år och tänkt så här, åh, jag stör mig.
men inte gjort någonting åt det. Det har jag gjort nu. Så nu har vi en hantverkare här dag ett. Han får komma tillbaka en annan dag för det är så mycket att göra. Men han har gjort ett fantastiskt jobb hittills. Så det känns bra. Och det känns bra att vi gjorde lite nu. Och sen kommer vi tillbaka om 10 dagar. Då ska jag se till att de är här första dagen. Vi är tillbaka och gör resten. Så är det liksom klart. Men jag ska visa er vad jag menar. Så såna här liksom lyktor har suttit överallt i hela vårt hus. Som att vi bor i ett slott eller någonting. Så jag har gått ner här varje gång jag går ner från mitt kontor. Så har jag gått ner här och tänkt. Så nu har jag köpt. Ni vet. Med sån här stil. Vitt, runt, simpelt. Och sen har vi de här speglarna. Som vi har haft 3 stycken. Med någon slags ormskinn. Ja, det är fint. Men de ska bort. Så alla dem har vi bytt ut mot såna här. Det här ska målas runt snart nu då. Okej, klockan är 5:30. Och vi håller på att packa och fixa, städa undan inför att vi ska åka. Jag håller på att värma på pasta till barnen. Så de fattar först och sen beställer vi hämtmat. Det är dags för dem att sova. Men jag tänkte, ja, skål! Men vi, ja. Oj. Oj. Vi hörs imorgon när vi åker till Sverige. Vi vet inte när vi åker eller hur vi åker än, men det löser sig. Vi ska till Sverige alla fall. Titta. Ja, vi har fluginvasion här. Jag har beställt 100 000. Vi bor ju så nära, bland, jag vet inte om det är för att man bor bland så mycket natur. Så det blir så kallt här så snabbt. Så alla flugor har liksom kommit in. Hur mycket vi än städar och plockar undan och inte har någon mat framme. Okej, nu ska vi käka mat. Vart är lampan? Vart är våra fina nya lampor? Ja, där uppe. Bra. Smaskar du? Ska vi gå? Jag gjorde svamppasta igår som blev jättegod. Alltså jag hade typ bara is, svamp och grädde och kryddor. Eller inte kryddor till barnen, men till mig. Och parmesan. Jättegott. Så. Francis och Teloi brukar få lika mycket i sina tallrikar. För de äter lika mycket. Jag vet inte. Så. Mums. Mamma. Nu äter vi. Teloi, vad fint du har gjort i ditt rum. Vad sa du, älskling? Hon har glömt att ta klockan, men jag tror att det är it's okay. Nej. Men får han låna någon leksak eller? Han lånar den. Ah, han lånar den. Fick du den? Hej. Alltså jag sitter och håller på att fixa mig. Och så tänkte jag, men jag går igenom klippen från igår för att se hur lång den här vloggen blir och bla bla bla. Kan vi prata om att jag tror att jag på riktigt fångade ett spöke på film? Eller en energi. Alltså när jag pratar om salvian, då händer ju någonting bakom mig. Jag vet, nu har jag bara kollat på kameran så jag har inte fört över den till datorn än. Men jag vet inte om det är hår eller om det är någonting bakom mig. Jag vet inte. Ja, okej. Okay. Vet ni vad? Jag får nog uttala mig när jag har fört över den till datorn. Så får vi kolla. Men vad är oddsen att det händer just när jag pratar om energier och att jag har rensat ut huset? De bara, nej, det har inte vi. We're still here. Herregud. Ja, nu måste jag sätta fart. Vi ska flyga till Sverige idag. Planen går 2:00. Och Francis sover sin första natt. Jag håller på att packa ihop livet och fixa till mig själv. Och nu vet jag. Teddan kollar på tv. Det blir mycket skämt i dra för honom. Så blir det. Let's go. Okej, det var bara mitt hår. Jag trodde verkligen att jag hade fångat ett spöke på film. Jag tänkte, nu händer det. Och så tänkte jag så här, det här blir så bra content. För att jag filma Viktor när han får se det här spöket. Oj, vad bra smink. Oj, vad snyggt. Men det var bara mitt hår.
packningen fortsätter här. Och då funkar det så i vår familj att när min resväska är klar, då lägger jag sen i Viktors. För han har liksom med sig fotbollsskor, tofflor, hörlurar. Sen har jag köpt med nya fotoböcker till Sverige. Alltså jag menar, hur många fotbollsskor har människor med sig? 1, 2, 4 par fotbollsskor har man sig. Sen har man sig lite kläder. Så då funkar det så att då lägger jag i mitt här sen. Så smink, smycken. Här har jag med mig piller. Jag har med mig spirulina. Nej, vad heter det? Kollagen. Och sen har jag med mig lite såna här, ni vet, turmeric, D-vitamin, ja, lite järn. Så funkar det. Så trycker man in allt här. Jag försöker dricka sellerijuice nu varje dag. Kan inte riktigt bestämma mig. Jag drack jättemycket sellerijuice för typ 2 år sedan. Så det gäller bara att få in det. Så nu har jag bara kört en vecka. En juice varje morgon. Det ska vara bra för allt möjligt. Så att jag köper hem mängder av selleri. Det krävs ju typ 2 liksom kvistar för att få ihop ett glas. Så vi har alltid hur mycket selleri som helst i kylen som tar upp all plats. Men så vet ni det. Jag behöver typ bli klar. Alltså allting är verkligen under kontroll. Jag har städat undan. Jag har packat alla väskor. Packat skötväskan. Gått ut med sopor. Vi brukar alltid boka in en storstädning när vi är borta. Så man kommer hem så allting är helt... Ursäkta, jag ber om ursäkt mitt smink idag. Jag vet inte. Så det är nice. För då kommer man hem och bara... ni vet, nya lakan. Och... Men såklart är det alltid den här grunden. Den här stora. Ja, ja. Så nu ska jag gå ut med sopor. Vart är den? Den där ute, ja. Okej, jag får gå ut med den. Snart. Det ska bara bli så mysigt att åka hem. Idag känner jag att det ska bli nice att åka hem till Sverige. Det ska bli så mysigt att jag och Viktor har... Vi får 2 kvällar i Västerås innan han ska samlas med landslaget. Så vi kanske är framme i Västerås. När lyfter vi? Typ 2... Ja, men vi är nog i huset typ vid 4:30. Och hela hans familj är iväg och firar Maria med hennes släkt i Stockholm. Och min mamma och så, de är borta i Grekland. Så vi ska liksom bara ha, tror jag, en kväll för oss själva. Med att beställa pizza, tända ljus, öppna en flaska rödvin. Alltså det ska bli så mysigt. Och bara så här, jag ska tända varenda ljus i hela huset. Vi har aldrig varit där tillsammans en höst. När flyttade vi in förra sommaren? Jag har inget minne av. Vi var ju där i januari. Men det är typ det. Så vi ska bli så mysigt. Kanske att vi ska höra av oss till några vänner och kolla om de vill komma över och... chilla och spela spel. Annars ska vi bara mysa själva. Det ska bli så nice. Nu måste jag bara städa upp här i köket. För det ser lite ut som ett bombnedslag. Och packa skötväskan. Mitt hår är väldigt fluffigt idag. Jag har en frisörtid när jag kommer tillbaka hit. Och jag tror ni vet att jag ska bli ännu mer blond. Med lite mer ombrekänsla. För nu har jag väldigt tydlig typ utväxt. Så gör det så att det blir lite mer... flyter in lite mer. Sen är jag en sån här person som tycker det är snyggt med utväxt. Men... ja, undrar om kanske saknar det. Jag tror det. Nej, han sov. Och nu är i alla fall det mesta huset klart. Vi har vinkällare kvar och typ som ett rum där vi ska ha en annan så här liten bar. Vi har biljardbord, dart. Ett rum där man går ner och när jag sitter och så här, nu ska vi spela det här spelet. Det här spelet tar 5 timmar och nu bara... alltså sånt rum. Ni känner ju oss. Vi har ett spelrum. Nej, men ett rum med vinkyl och bar och så här mysrum. Så det håller de på att bygga nu. Så det ska bli kul att se. Och annars är typ allting klart. Jag älskar vårt hus. Det är så perfekt just nu för oss. Det är som ett, liksom, en sommarstugekänsla för mig. Att man så här, för det känns inte som hemma. Men det känns som så här tryggheten i allt när jag åkte till farmor och farfars sommarstuga utanför Åmål. Då var det så här, stugan. Och så känns det lite nu, så här, huset Västerås. Sen letar vi fortfarande efter sjötomt, vår stora, alltså vi vill ju bygga vårt egna hus i Västerås vid vattnet. Men det är ju liksom en långsiktig plan.
hittar vi en tomt så alltså räknar vi med att bygga ett hus på flera år. Så man gör allting i lugn och ro och tänker efter. Anlitar rätt personer. Alltså hela nötfadrutan. Så, men det är typ 5 tomter vi är intresserade av. Och de är inte till salu. Vi tar inte reda på. Men jag håller utkik. Jag åker och lämnar lappar ibland. Så hej. Men vi får se. Alltså han är så gullig när han leker där uppe ensam. Han har så mycket fantasi. Det är så roligt att se hur ens barn växer och är så här. Nu kan han liksom ta 2 leksaker och så hittar han på en hel story med dem. Och leker bara med en timme typ. Ja, jag har lite så död tid. Vilket jag inte borde säga. För att det är fortfarande väldigt stökigt där. Och Vito kommer komma hem och bara. Vad har du gjort så klockan 8? Jag har bloggat. Nu får jag ta tag i det här. Lyxlunch. Det här är faktiskt lyxlunch hemma hos oss. För vi har aldrig köttbullar eller falukorv hemma. Så när vi väl har det, då är det så här: wow. Hej. Francis. Hej. Sebbe tog ju sönder den där. Nej. Jo, det var ju när Sebbe åkte på den. Jag vill åka på den. Ja. Det går så där, va? Wow! Jag yogar! Yogar du? Francis, åker dina skor bara av? Mm. Okej, nu är vi på väg äntligen. Och vi ska åka till flygplatsen och sen åker vi hem. Nice. Klockan är typ 1:30. Hur hamnade jag i... Pappa. På... Hur säger man? I rymden. Och jag kom vitt land. Jag kom vara. När pappa cool blir liten. Ja. Man kanske skaffa en sån här bil. Ja, när du är 15. Vad hittar du? Kakor. Kakor. Pappa. Nu ska vi gå och kissa först. Nej. Man måste alltid göra det innan man lyfter. Hej. Så bra det gick mina skor. Vi är hemma i Västerås. Victor tog skoten för att gå och köpa ved. Jag har beställt mat till barnen så att de får i sig föda. Och så har jag beställt massor med ostbågar och allt sånt där. Oj. Så jag var så nice att komma hem. Så sjukt mysigt. Jag håller på att tända ljus. Min bror kommer. Vi ska dricka lite rödvin, spela spel. Svärmor har fyllt upp kylen. Så gosigt. Och... Du är jättehungrig. Är du törstig? Oj, vänta. Vi sitter fram matten till Francis. Är du törstig, älskling? Ja. Inte god. Först ska vi äta mat. Fick du en kanelbulle? Mamma. Ja, älskling. Mums. Det är söndag och klockan är 11. Vi har ätit frukost, vi har mys, Victor har varit iväg och fixat ved. Vi har plockat undan, städat. Vi ska gå upp med alla resväskor, solen lyser. Och Sacke kom nyss hit. Och idag ska vi bara mysa. Vi får se vad som händer. Victors mamma kommer hit. Bang. Jag kan inte det där. Nej. Men det är den stressa. Så. Så. Vrid. Jo. Jo, du kan ju. Jag kan. Vad sa du? Ställ dig gärna. Vi börjar samtidigt. Okej, 1, 2, 3. Vänta, vänta. Vi börjar sakta då. Okej.
Ett. Vänta. Så kom. Och nu är det snart. Kan vi diskutera mitt huvud? Du bara hade middighet sånt. Hej, hej. Hej, hej. Francis. Hej. Tjena. Okej, svärmor har kommit, Magnus har kommit, Zacke är här och vi ska gå ner på stan och äta lunch. Det är underbart väder. Hur går det? Ska jag ta av den där? Alex. Nu är vi på leklust. Vi ska köpa spel. Köpa spel. Alla tycker jag är helt galen. Men vi kan spela. Jag kommer. Galenpanna. Vi har köpt galenpanna och vi har köpt Cluedo. Då har vi en här, Alex. Otroligt bra. Vad ska vi ha mera? Operation kanske? Lär oss operera. Det här hade ju till och med varit kul faktiskt. Och lyssna på musik. Ja. Ja. Titta mysigt med lite eld. 'Cause baby you're a firework. Francis. Hej. Nu ska vi spela spel. Är så mycket som 7:50 och alla har precis åkt hem. Viktors bröder var här och mamma och respektive, och vi har hängt hela dagen och sen har vi spelat spel och ätit mat och nu så kollar vi på Bumbibjörnarna. Tedda ska strax sova, jag ska gå ner och ta en lång dusch och sen ska vi lägga oss här och kolla på någon film och bara vara. Ta ner täcket, tror jag. Ja, väl. Och nu avslutar jag den här vloggen. Tack för att ni har hängt med mig från England till Sverige. Och vi ses snart i en ny vlogg. God natt. Det blev ändrade planer. Jag kom upp från duschen. Och bara, nu ska jag gå och lägga mig. Jag kom upp i pyjamas. Victor bara, hur mår du? Jag bara, bra. Men ja, så bra. Vadå då? Han var mycket och Josse kom förbi. Så nu är klockan 9 och jag har satt på mig lite smink för att jag är lite pigg. Tänt ljus, tänt brasa och vi ska ta ett glas rödvin och spela spel. Jag är helt slut, men det ska bli jättemysigt. Så avslutades den här vloggen med spelkväll med Micke och Josse och Victor. Så nu ska jag göra lite mysigt här igen. Jag har precis släckt alla ljus. Det är ju så kallt här hemma också. Vi får inte riktigt igång värmen. Det är något som inte funkar. Så vi eldar på här. Vi får upp värmen nu.